Vi ska nu titta på några av de vanligast förekommande hovsjukdomarna. Och vi börjar med fång. Hovbenet förmedlar hästens vikt ner mot marken via hovkapseln. Är förankrad inne i kapseln med hjälp av ett lamellager längs hela hovbenets översida. Och sen är det en sulläderhud i dess underdel. Hästen springer så rör sig hovkapseln eller hovbenet inne i kapseln. Och då uppstår det dragningar och kompressioner i de här vävnaderna. Och för att de inte ska gå sönder så krävs det att det är levande celler som utgör den här begränsningen och att de kan utföra ett arbete, det vill säga de kan tänjas och sträckas och motstå kompressioner och så vidare. Och för att en cell ska leva, det vill säga att förbindelsen mellan hovben och hovkapseln ska leva, så måste den få energi och ska kunna ta hand om den här energin med en ämnesomsättning. Den ska också ha en bra nervförsörjning och en bra blodförsörjning så den kan få sin näring till sig. En hov behöver väldigt mycket näring för den ska göra ett stort arbete när hästen springer men även när den står. Så den konsumerar stora mängder socker. Och den kan även producera mjölksyra och konsumera mjölksyra på grund av att den är så rikt försörjd med kärl. Så den har alltid tillgång till syre. Den kan motstå de här sammanpressningarna som blir av vävnaden i samband med att hovkapseln bromsas upp mot underlaget. I det att den har speciella substanser, då, hyaluraner och annat, så att den kan binda vätska så att den inte kan krossas i det här. Så man ska förstå att det är en komplex vävnad med sin behov av ämnesomsättning, träning, rörelse för att vara i form och klara av en normal belastning. Och genom att den är så komplex den här vävnaden så har klarat kompressionskrafter, dragkrafter, temperaturreglering med annat, så är det lätt att det här kan bli stört också. Det kan vara så att hästen har fått för mycket socker att äta. Så att den har lagrat upp aktiv fettvävnad så att man kommer in i vad man kan kalla ett metabolt syndrom eller diabetes typ 2. Man kan se det som en fetnacke på en häst, där sitter ofta aktiv fettvävnad. Och det stör ämnesomsättningen inte bara uppe i bålen, det vill säga bröst och bukhåla muskler och så vidare, utan det stör även ämnesomsättningen nere i foten. Och den var ju viktigt för att flyktdjur när det ska kunna arbeta. Fungerar inte ämnesomsättningen så kan inte arbetet utföras på samma sätt. Vi får en försvagning och därigenom så kan vi få en isärslitning av den här vävnaden för att den även får en normalbelastning. Och då uppstår ett problem som kallas fång. Fång, det är en diagnos som beskriver en rörelsestörning. En häst som har ont i fötterna står och skiftar vikt oftare än normalt. En häst skiftar alltid lite vikt fram och tillbaka för att kunna blöda genom hoven lättare. Och det kan den göra när den inte är fullt belastad. Men i det här fallet så står den och skiftar vikt för att det börjar bli svaghet i vävnaden som ska hålla ihop. Den tänds ut och sen blir det sönderslitningar och inflammation. Och därigenom en ökad känslighet och smärta. Det är första symptomen på en fånghäst. Den står och skiftar vikt. Efter de första symptomen så brukar man se och kunna känna en förstärkt puls. Det vill säga att det är mer blod som ska ner till hoven. Och då är det mer blod som ska passera artären. Varför väggarna på artären vidgas ytterligare. Och då kan man känna de här kärlvidgningen i form av en tydligare puls. Det behöver inte vara högre frekvens på pulsen, men det är mer blod, alltså känns varje blodgenomströmning till hoven tydligare i höjd med kotan eller i karleden. Ett annat tecken på att det är mer blod som behöver komma ner till hoven, det är att det också är mer blod som kommer därifrån. Det vill säga att venerna syns tydligare i höjd med kotan. Man kan också få en ansvällning av venerna på insidan av skenan så det börjar kännas lite tjockt. Man känner över böjsenepaketet och just på insidan. Och då är det viktigt att förstå att det behöver inte vara en skada där. Det kan vara en påverkan längre ner i benet som har resulterat i ett ökat blodflöde. Förutom den förstärkta pulsen
så kan man också känna en ökad värme i hoven. Och det är till följd av att det är mer blod som kommer ner till hoven. Så ökar ju också värmen i den. Nästa steg, det är att den får en förändrad rörelse när den skrittar eller travar. Vad ska man då göra som djurägare? I nästan 30% av fallen så kommer det inte kunna lista ut varför hästen fick fång. I lika många fall så kan du tro att det är någonting som hästen har ätit. Vad som är viktigt däremot är att se att finns det något annan bakomliggande faktor som har varit med och bidragit till att hästen fick fång. Exempelvis att den har haft ett för stort intag av gräs utan att vara van det här. Ja, då ska man ju faktiskt ta bort hästen från gräset under det här partiet. Har den en metabolsyndrom, alltså har den en fetnacke och så vidare, då måste man behandla det parallellt med att man behandlar den nedsatta hållfastheten i hoven. Har den Cushings sjukdom eller har den livmoderinflammation, har den muskelproblem, behandla alltid det parallellt med att fången behandlas. Därför är det viktigt att man ska ha helhetsbilden klart för sig när man ska fundera på hur man ska behandla en fånghäst. För man behandlar inte bara hovarna, man behandlar hela hästen. När man nu har sett till hela hästen, man tar med eventuella andra delar som man måste ha med i sin behandling, så gäller det att hjälpa de här hovarna som har nedsatt hållfasthet. För att de ska belasta så lite som möjligt, det optimala är ifall hästen ligger ner, så ligger den ner och vill vila. Hasa inte upp den, låt den ligga. Står den upp, så när den kan fördela belastning som bäst är när den står still. Den ska stå på ett mjukt, bra, men fast och eftergivligt underlag. Sand är det optimala, en bra sandbox. Går inte det så kan man med fördel använda boots som nu mer finns. Med en elastisk sula i en textilbot så att säga, som man kan sätta på. Så hästen står så bekvämt. För det finns inget egenvärde i att hästen ska vara obekväm under den här akuta fånganfallet. Man kallar ut veterinär såklart så fort man kan för att den ska få antiinflammatoriskt. Antiinflammatoriska medel kan aldrig förebygga fång. Men när de väl har fått sjukdomen så vill man att de ska må så bra som möjligt. Så den behöver få långa ättider. Så man fördelar utfodringen över en längre tid. Man kan gärna blanda upp med halm. Ge hö helst i det här skedet. Är den inte van att äta hö, man har ett bra hösilage, så kan den stå på sitt hösilage. Men vanligtvis upplever vi som att hö är att föredra i det här. Boxvila behöver inte betyda att den ska stå inne i en box. En häst med fång ska stå där den rör sig som minst. För en del hästar är det en utebox, för en del där den ser andra hästar eller en uteruta. Det här är från häst till häst, men den ska stå där den är som mest still. Nu har man en häst som står still i boxen, den får antiinflammatoriskt, man har sett till att den är så bekväm som möjligt i fötterna. Vi väntar med att rycka skor eller göra andra åtgärder förrän den börjar röra sig mer normalt igen. När vi tycker att den rör sig normalt i boxen så börjar vi med att sätta ut det antiinflammatoriska medlet. Och så får hästen stå kvar i box ytterligare åtminstone 2 eller helst 3 dagar så vi ser hur bra den här mår utan att ta smärtstillande medel. Rör den sig då bra, då kan man väldigt successivt öka mängden rörelse. Så det tar åtminstone en månad därefter innan man har den helt fri i rörelse och upp till 2 månader innan man kan börja arbeta med hästen igen. Så man är säker på att man inte får ett bakslag, ett recidiv. Man ändrar inte foderstaten. Man låter den stå kvar på sitt, då vanligtvis hö i det här fallet, sitt mineralfoder. Tills den rör sig så mycket så att man behöver ändra foderstaten. Eller nu måste den komma ut på något annat vis. Och då får man stanna upp i rörelsemängden. För då behöver man ändra vid fodret. Och sen så får man då under 2-3 veckor vänja in den på det nya fodret. Innan man sedan successivt kommer igång igen med än mer arbete och rörelse. För resten av hästens liv så kommer det här vara en fånghäst. Med en något minskad hållfasthet i hovens bärande vävnader.
Och då vill man att alla faktorer som kan påverka det här, det vill säga kondition. Har man en häst som inte har en bra kondition och rörelse och tränat sin vävnad, så får man se till att göra det innan man överbelastar den. Beslagsmässigt, ja, har vi fått en sulsänkning så att sulan kan komma att belastas mer från marken, då behöver de vanligtvis alltid ett beslag. Har man en tjock, konkav, fin egen sula så kan hästen mycket väl behandlas barfota i samband med fånganfall. Däremot så, som sagt, är den sulsänkt eller man har svårt att få den fri från hältan, så kan många hästar må bra av att få ett beslag. Vilken typ av beslag de får och verkningsåtgärd, det beror väldigt mycket från häst till häst. Så det här ska hovslagare och eller veterinär bedöma. Det viktiga är att en fånghäst är en sjuk häst och den ska åtgärdas av en utbildad, helst fortbildad och en behörig hovslagare. Att förebygga fång är viktigare egentligen än att lära sig behandla fång, både som djurägare och veterinär och hovslagare. Man ska se till att hästen har en bra hovform. Den ska få vara i rörelse. Man ska inte spara ponnyn när barnen har vuxit ut den och låta den gå som en sällskapshäst enbart i hagen och bara äta och få tjock nacke, bli lite orörlig. För då ökar man risken markant för fång. Se till att hästarna får arbeta på ett normalt sätt. Var försiktig med alla foderbyten så att de tar 2-3 veckor. Strålröta ses som en smetig, svart, ofta illaluktande process i strålfårorna. Många gånger är mittstrålfåran mer affekterad, men andra gånger är det sidostrålfårorna. Orsaken är att man har fått en miljö för bakterier och ibland svampar att växa till och starta en nedbrytningsprocess i strålen. Förutsättningarna för en sån här process kan vara dålig miljö i boxen. Det kan vara att man har stängt in smuts innanför en sko med sula. Man har fått en hov med djupa strålfåror. Och man har missat att hålla rent de här strålfårorna så att det har stängts in smuts. Den här nedbrytningsprocessen i strålen fortsätter, så kan det här ge upphov till ett allvarligt problem i det att det går in och ger en förändring i strålläderhuden. Och man kan få en permanent störd hornbildning i strålen, vilket kan kräva kirurgiskt ingrepp för att komma till rätta med. Det är därför av största vikt att på en häst som har haft strålröta se till att strålfårorna och då framförallt mittstrålfåran hålls ren i hela sitt djup. Ser man till att hålla strålen ren så får man inget problem med strålröta. Orsaken till hornsprickor är alltid en överbelastning av hornstrukturen, vilket medför att hornet inte håller ihop utan spricker. Orsaken till sprickor kan vara tunna väggar, felaktig verkning eller felaktig tillpassning av skon, uttorkning av hornet eller för höga hastigheter på hårt underlag. En ytlig spricka påverkar inte läderhuden, medan däremot en djup spricka kan orsaka komplikationer med inflammationer, blödning och eventuellt varbildning som följd. Det finns flera metoder att fixera en spricka. Det här är en metod med bandjärn och korta plåtskruvar. Se också till att hålla hornet fuktigt. Avlasta det överbelastade området. En ringsko med sula är ofta fördelaktigt för att fördela trycket. Ett bågfilsblad kan vara lämpligt att använda för att avlägsna horn mellan sko och hovvägg, vilket minskar trycket. Broddtramp är en orsak som kan skada hornproduktionen och ge bestående men. Gör rent om hästen trampar sig i kronranden. Skydda och stabilisera genom bandagering. Förslagsvis med ett galoppbandage tills en hinna av nytt horn producerats.
Om skadorna är stora kan det vara nödvändigt att gipsa. Avlägsna lösa bitar för att undvika fickbildning. Hornklyfta kallas sprickan om den är horisontell med kronranden. Orsaken kan vara störd hornproduktion i söm- och kronlederhud. Klyftor föranleder oftast ingen åtgärd, men man kan fylla klyftorna med bivax för att förhindra uttorkning och att smuts tränger in. Om klyftan är av större omfattning kommer problemet senare när hornet har växt ner och sömmen kommer i kontakt med klyftan. Det är då oftast nödvändigt att avlägsna en större bit horn, vilket gör att det kan vara svårt att fästa en sko. Idag finns det bra material som gör det möjligt för hovslagaren att ersätta avlägsnat horn. Vad vi i vardagslag kallar hovböld är en infektion som uppträder i läderhuden. Orsakerna kan vara flera. Hästen kan ha trampat på en sten, för hård verkning, en sko som trycker eller punktbelastning från en brodd är vanliga orsaker. Vanligen letar sig bakterier in via en sprickbildning i hornet. Symptomen är värme i hoven, ökad puls samt hälta. Det är heller inte ovanligt med lätt svullnad baktill på skenan. Hästen kan även få feber. Infektionen behandlas genom att varhärden dräneras av veterinär eller hovslagare. Det finns även risk för stelkramp och vid komplicerade fall bör antibiotikabehandling sättas in. Är hästen halt måste den vila. Eventuell felaktig belastning ska korrigeras. Det är inte så bra att i detta tidiga skede planlöst börja skära hål för att leta efter varbildning. Det kan ibland vara bättre att avvakta ett par dagar och se hur det utvecklar sig. En hov som är verkad till rätt nivå med ett gott samband mellan sula och vägg ska normalt uppvisa en frisk lamellrand. Om lamellranden löses upp och mörknar kallas detta bärans eller lamellröta. Denna röta är speciellt vanlig i trakterna. I lindriga fall verkas rötan bort med hovkniv och om större defekter uppstått drevas dessa med jodtamponger eller kärldrev. Om en separation uppstår i lamellagret med inpackning av jord och sand kan en hålvägg utvecklas vid bärans röta. Genom att knacka med en hammare på väggen avslöjas hålväggens utbredning som kan bli mycket omfattande. En hålvägg kan även ge upphov till hovböld. Ofta behöver väggen skäras bort av hovslagare eller veterinär. Stråbens hälta är ett vanligt förekommande diagnos, men ändå är väldigt svår diagnos att ställa för veterinär. Och blir ännu svårare för att kunna göra en korrekt åtgärd i form av både medicinsk behandling och skolningsåtgärd för att hitta en korrekt lösning till hästen. Stråbenet utsätts framförallt i en snedbelastning, när hästen är snedbelastad, för en oegentlig typ av belastning. Och det går emot till exempel hur brosket och hur ligamenten är skapat för att fungera. I ett riktigt stråbenshälta eller en klassisk stråbenshälta då själva benet påverkat. Just i den här röntgenbilden har vi ett sista, också en hål i princip in i stråbenet. När vi kommer in till andra stråbensproblem som kan vara relaterat till upphängningsligament som inte syns på röntgen eller till de mjukdelar, börsen, även djupa böjsenen och djupa böjinfästning i hovbenet kan ge stråbens liknande symptom. Med röntgenteknik kan vi inte se mjukdelar. Med vissa hjälp av ultraljud och andra sådana tekniker kan vi få en uppfattning av de mjukdelar in i hoven. I framtiden ska vi förhoppningsvis få MRI eller en annan typ av röntgenteknik som kommer att belysa eller visa mjukdelsskador som kan underlätta vår och ge en mer korrekt uppfattning om stråbenshälta och hur man korrekt kan behandla den och ge också en bättre prognos på den. Låga trakter och lång tå kan vara en bidragande orsak som ökar risken på grund av ökad belastning på strålbenet. När det gäller att sko hästar för strålbenshälta så finns det en uppsjö av beslag som man kan använda. Då ska man också tänka på att det inte bara är beslaget som är ensamrådande där, utan det är även tillpassning betyder lika mycket som verkningen av hästen. Sen är det väldigt viktigt att veta var för underlag som hästen ska användas på. Man kan använda allt från äggskor till franska strålbensskor och
ja, kilskor, vad som helst egentligen, beroende på vilken del som hältan sitter i hoven. Hovbrottsförbränning är ju ett vanligt förekommande problem. Och det är ju, hovbrasken är ju ett riktigt brask som är väldigt flexibel. Det är ju en förlängning av hovbenen i den bakre delen av hoven. Och det är det som gör en viss flexibilitet i den bakre delen av hoven. Äldre hästar och vissa raser har en tendens att ha en utökad hovbrasförbränning. På våra röntgenbilder har vi, kan vi se hovbrasförbränning som en förlängning av hovbenet, om du vill, uppåt i den bakre delen av hoven. När det är utbredd eller väldigt omfattande och inskränker på mjukdelar kan vi eventuellt anta att hovbrask är ett problem. Men oftast betraktar vi som ett bifynd i våra röntgenbilder.